Och där lämnar vi vårdnadsbidraget och vi ska istället ägna oss åt ett förslag från Alliansen som kommer gå igenom i riksdagen i vår. För med stöd av Sverigedemokraterna så tänker nämligen Alliansen driva igenom en ändring av skollagen och tillåta skolavslutningar i kyrkan och att en präst då ska kunna prata om Gud och Jesus. Idag är lagen för otydlig enligt Alliansen. De senaste åren har många skolor flyttat sina avslutningar till neutrala rum. Mellanhedsskolan i Malmö firar sedan länge sommaravslutning på skolgården, men julavslutningen flyttades från kyrkan till skolan för ett par år sedan. Jag tycker det ska vara trevligt att alla ska kunna vara med. Jag tycker själv att det är mysigt att vara i kyrkan. Men och sen å andra sidan, så andra som inte är kristna har en annan religion. Det är inte så kul för dem att sitta i en kyrka och höra massor med ja, allt som sägs och sjungs. För innehållet behöver man inte bry sig om, tycker jag. Så om prästen pratar om Jesus och Gud så behöver man inte lyssna så mycket? Nej, jag brukar inte lyssna så mycket. På Mellanhedsskolan i Malmö blev det en kompromiss. Julavslutning i skolan och sen fick de föräldrar som ville gå med sina barn till kyrkan efter skoldagens slut. Men det här fick föräldrar att ta strid för skolavslutning i kyrkan. För Anneli Karlsson som har barn på skolan handlar det om att slå vakt om kulturarvet. Jag är själv inte medlem i Svenska kyrkan, har inte varit sedan jag är 18 år. Jag är inte medlem i något annat trosamfund heller. Men jag tycker faktiskt att det är ganska viktigt att man kan prata om varför vi firar jul. Det handlar liksom inte bara om en ohejdad konsumtion, utan man måste kunna säga vi firar jul därför att kristendomen uppfattar att då föddes Jesus. Och det kan man ju liksom inte på något sätt ta bort. Samtidigt engagerade sig andra föräldrar på skolan mot skolavslutning i kyrkan. Och Mellanhedsskolan vet ännu inte hur man ska göra framöver nu när det blir tillåtet med konfessionella inslag på skolavslutningarna igen. Vi har väldigt engagerade föräldrar och det tycker jag är bra. Och föräldrarna tycker olika. En del tycker att det ska vara som när de själva gick i skolan och andra, väldigt många föräldrar har valt att gå ur Svenska kyrkan. Vi har väldigt många föräldrar här som har tagit det beslutet och de tycker att det är olämpligt att ha avslutning i kyrkan. I vår tänker alltså Alliansen driva igenom en ändring av skollagen så att enstaka konfessionella inslag blir tillåtna. Då blir kyrkorummet okej som avslutningslokal, då går det att nämna Gud och Jesus och barnen får sjunga psalmer, menar allianspartierna. Uppenbarelsekyrkan i Hägersten har en lång tradition av både skolavslutningar och adventsfirande för elever som går i skolorna runt omkring. Och det är inte alltid så lätt som präst. Barnen sjunger väldigt många sånger som handlar om advent. Och då brukar jag fråga dem vad de tänker sig att sångerna handlar om. Och då svarar ju de jätteduktigt på de frågorna med ord som kanske inte jag får säga. Så de pratar om Gud och Jesus och vad som händer i jul, men du gör inte det? Precis. Alliansens ändring av skollagen är planerad att röstas igenom den 16 april. Och med stöd av Sverigedemokraterna kommer lagförslaget få majoritet i riksdagen. Vi är ett kristet land sedan ungefär 1000 år tillbaka och vi känner väl att de traditioner som finns är väl någonting vi försöker se till att det finns kvar också. Och är det så att man som skola vill fira skolavslutningen i en kyrka så ska inte det vara något hinder. Och om det är en skola som har tradition, kanske har fler elever som är muslimer, är det okej då att ha skolavslutningen i en moské? Då ska ju de fira där de vill i så fall. Det viskar ju att den här brasklappen finns att man inte behöver utan ska vara ett frivilligt deltagande. Då säger jag välkommen till Christer Nylander, folkpartist, vice ordförande i riksdagens utbildningsutskott och en av dem då som driver igenom den här lagändringen nu. Med mig också Christer Sturmark, ordförande för Humanisterna, förbundet Humanisterna. Ni värnar om det sekulära, icke-religiösa samhället. Jag vill börja med dig, Christer Nylander. Alltså, varför är det så viktigt att man ska nu få prata om Gud och Jesus och så där vid skolavslutningar till exempel? Jag tror detta är ganska odramatiskt egentligen. Det är en stor dag för många elever att det är sista dagen på terminen. Och vill skolan göra den lite mer trevlig, lite mer högtidlig,
och tycker det är bättre att vara i en kyrka än i gymnastiksalen, så är det väl okej att man gör det. Tycker man inte det så måste man inte vara det. Det är en lång tradition vi har i Sverige att ha skolavslutningar i kyrkan. Vi sjunger ibland en blomstertid nu kommer, man sjunger Lucia-sång och så vidare. Det är en lång tradition och skolan har också ett uppdrag att förvalta det här kulturarvet som vi har. En lång tradition, ett kulturarv? Det är så att det finns ett parti i riksdagen som inte vill ha en sekulär stat, och det är just Sverigedemokraterna. Det står i deras partiprogram att staten inte ska vara religiöst neutral. Och nu har vi alltså med Folkpartiet och Alliansen, nu går ni Sverigedemokraternas ärenden i den här frågan. För ni vill införa en lag som faktiskt gör staten icke-sekulär. Skolan är obligatorisk för alla barn och borde vara en fristad från alla religiösa uttryck. Och jag tycker det är rent principiellt väldigt sorgligt att man tar det här steget, därför att det skapar splittring. Du kan ha en klass med 40% muslimer, kanske 10% judar. Menar du att muslimerna ska gå till moskén då och judarna ska gå till synagogan, och så har du en splittrad klass? Christer Nylander, hur känns det att driva igenom det här tillsammans med Sverigedemokraterna? Vi lägger vår motion, vi lägger våra förslag, och vill Sverigedemokraterna rösta på det så är det okej för oss som de gör det. Vill Socialdemokraterna rösta på det så är det okej för dem också att göra det. Det viktiga för oss är att det finns en osäkerhet ute i skolan om hur man får lov att hantera de här frågorna, och vi vill genom att göra lagen tydligare berätta att det är okej att vårda de traditioner som vi har i Sverige. Det är okej att använda kyrkan om den passar bra till skolavslutningar. Det är okej att sjunga den blomstertid nu kommer, man brukar göra det. På de Men vad säger du om det Christer Sturmark säger här, att det inte rimmar så väl med att det ska vara en icke-religiös skola i Sverige? Det är väldigt viktigt att det här är enstaka konfessionella inslag, och det är väldigt viktigt att enskilda elever inte tvingas delta i detta om man inte vill det. Jag tror att de flesta rektorer kan formulera detta på ett väldigt bra sätt, och i en dialog med elever och en dialog med föräldrar så tror jag att man kan klara ut det på ett bra sätt. Att förvalta både de traditionerna som vi har i Sverige men också möta de nya elever och de nya erfarenheter som finns i skolan. Ja, för det första så är det tillåtet idag med dagens lagstiftning att sjunga den blomstertid nu kommer. Sångerna är inte ett problem. Och sen säger du att den nya lagen är tydligare. Det är ju tvärtom. Den nuvarande lagen säger inga konfessionella inslag. Det nya lagförslaget säger vissa konfessionella inslag. Ja, vilka är vissa? Vilka är okej och vilka är inte okej? Är Hare Krishna-inslag okej? Scientologikyrkan okej? Muslimska, judiska? Vem ska avgöra vad som är okej och inte? Fokus här är inte religion utan tradition. Och har man under lång tid haft en tradition att förvalta, har man ett kulturarv i Sverige att förvalta, så är det klart att det är det handlar om. Kristet alltså? Nej, men den traditionen vi har i Sverige av att ha skolavslutningar i kyrkan. Men du säger att det är präst som ska leda skolavslutningar. Ja, men du tycker ju själv att det är okej att sjunga den blomstertid nu kommer som en sann. Präster är oftast kristna i Sverige om de är med i Svenska kyrkan. I en skolavslutning är det inte prästen som leder, utan det är ju rektorn som ser till att formulera hur skolavslutningen ska se ut. Vill rektorn och skolan göra det i en kyrka, så säger vi att då ska det vara okej, då ska det inte det vara olagligt. Och det är okej att en präst leder så att säga själva ceremonin då? Nej, det är ingen ceremoni och prästen ska inte leda, utan det är rektorn som ansvarar för skolavslutningen. Men vill man hellre vara i gymnastiksal så är det okej att göra det också. Och sjunga det, det är inte det som är poängen. Alltså, jag tycker också att man kan låna en kyrka om det inte finns några vackra lokaler, för vi har många vackra kyrkor. Men ge prästen ledigt den dagen. Prästen, en religiös ledare, ska inte så att säga agera i en sån här ceremoni, därför att skolavslutningen är en sekulär ceremoni, en sekulär högtid. Jag förstår faktiskt inte den här fixeringen vid att det ska vara en religiös ledare som talar till barnen den här dagen. Alltså en skolavslutning ska vara inkluderande. Alla ska känna sig välkomna. Jag deltog i en debatt i Almedalen nu i somras med Antje Jackelén och en lärare som sa att så länge vi var i skolan så var hälften av mina elever, sa läraren, deltog inte i skolavslutningen i kyrkan. Det har ju kommit kritik mot det här förslaget även från olika remissinstanser och så, att det finns en risk här att en del barn faktiskt blir utestängda, att de inte kan vara med. Vad säger du om den kritiken? Att de grupperar upp här folk? Det är det viktigt att det är frivilligt och att det bara är enstaka inslag det handlar om. Men det är också så att har man den motsättningen, har man de problemen i skolan, så är det klart att då tror jag rektorn hittar en annan lösning på problemet. Då kan man vara i gymnastiksalen, då kan man vara utomhus om man vill det. Det enda som den här ändringen innebär, det är att det nu är tydligt att man får lov att använda kyrkan som rum om man vill det, och man får lov att sjunga den blomstertid nu kommer om man vill det. Det är ju inget tvång, varken för skolan att göra det, inte heller för den enskilda eleven att delta i det. Och finner man ett problem på enskilda skolor, så tror jag att rektorn kan lösa ut det. Man får alltså sjunga den sången även med nuvarande lagstiftning. Men det här med att det är frivilligt, det är ju bara skenbart. Därför att du ska inte begära av barn att behöva så att säga outa sin livsåskådningshållning och vara tvungen att säga
jag tänker inte delta. En skolavslutning ska vara inkluderande för alla. Varför inte låta den vara sekulär? Jag förstår faktiskt inte. Men det är vi överens. Den ska vara inkluderande. Och därför så ska det vara enstaka inslag. Men det kan vara enstaka inslag om man vill det. Men det ska också vara så att den enskilde eleven kan låta bli att vara med om man vill det. Men det kan också vara så att rektorn, om man finner att detta passar inte på skolan, så hittar man en annan lösning. Men det är en mycket tydligare lag att säga icke-konfessionellt ska gälla i skolan. Alltså jag tycker det här är viktigt på ett mycket mer övergripande perspektiv. Sverige har ganska hög svansföring internationellt när det gäller demokrati, syn på jämställdhet och så vidare. Och en del av de principerna är den sekulära staten. Med det här förslaget så går vi baklänges in i framtiden. Där måste vi sätta stopp. Tack för att ni kom hit. Tack. Det är ett tag kvar till